Nu ska vi gå vidare med ekvationssystem. Ekvationssystem är egentligen två stycken räta linjer som skär varann på något ställe. Och vi vill veta vart de skär varann. Det är grunden till ekvationssystem. Jag har gjort ett ekvationssystem här. Y är lika med 2x plus 1. Det är den ena linjen. Och den andra är y är lika med minus 2x plus 5. Vi kan både rita de här linjerna och kolla vart de skär varann eller räkna fram det. Och räkna fram kan vi göra med två olika metoder, och vi ska göra substitutionsmetoden på den här genomgången och den andra som heter additionsmetoden på nästa genomgång. Vi börjar med att rita för att se, både för att repetera vad är KM och hur kan man rita och sådär. Så vi tar första linjen, y är lika med 2x plus 1. Så hur ritar vi upp den här? Ja, vi börjar med att vi ser att m är 1 plus 1. Den skär vi 1. Där sätter vi en punkt. Sen ser vi att k är 2. Vad gör vi då? Jo, trappmetoden. Om k är 2, då ska höjden vara dubbelt så stor som bredden. Så om vi går 1 åt sidan så ska vi gå 2 upp. Vi går 1 åt sidan så går vi 2 upp. Så. Kan vi rita den? Så ser linjen ut. Vi tar och ritar upp den andra linjen. Y är lika med minus 2x plus 5. M är plus 5. Vi sätter en punkt. K är minus 2. Det betyder ju också att höjden ska vara två gånger eller dubbelt mot bredden. Men då kommer vi ihåg att när k är ett minustal så lutar ju linjen snett åt höger. Så ett steg åt sidan så går vi två ner. Sätter en punkt. Ett åt sidan så går vi två ner. Sätter en punkt. Och så vidare. Och det räcker med tre punkter så kan jag rita linjen. Så nu har jag ritat de här två linjerna. Och jag kan säga vart de skär varann. Det är alltså här. Så det är lösningen på ekvationssystemet. Då brukar man skriva så här. Och så gör man en sån där klammer. Vad är x-koordinaten i den där punkten när de skär varann? Ja, den är ju 1. Vad är y-koordinaten när de skär varann? Ja, den är 3. Och då har vi fått lösningen x är lika med 1, y är lika med 3. Alternativt att man kan skriva det som koordinater så här. Men jag föredrar den där. Jag tycker det är tydligare. Så det rita fram. Det kallas för grafisk lösning. Men det orkar man ju inte alltid. Man orkar inte alltid rita. Och då finns det snabbare sätt. Man kan räkna fram. Så om vi ska räkna med substitutionsmetoden. Jag skriver upp dem igen. Det här är ett typexempel på när det är jättebra att använda substitutionsmetoden. När vi har y är lika med 2x plus 1, y är lika med minus 2x plus 5. Alltså det här är ju samma y kan man säga. Så att om ett y är värt så där mycket och ett y är värt så där mycket. Ja, men då är det här värt lika mycket som det där. Vilket gör att vi kan ju stoppa in det där. Hela det där. Det är ju y, kan man säga. Ja, men då kan vi stoppa in det här nere där det står ett y. För det är ju samma. Det här är ju värt ett y. Ja, men då stoppar vi det dit. 2x plus 1. Och det ska ju vara lika med det här. Minus 2x plus 5. Och nu har jag fått en ekvation jag kan lösa. Därför att det är bara en obekant. Det är bara x. Så nu löser vi. Med ekvationslösning. Vi har x på båda sidor lika med. Betyder att vi måste ju samla ihop dem på något ställe. Och då vill vi ha x:erna på den sidan där det är positivt. Det vill säga här har vi där det är störst x. Vi har 2x här, minus 2x här. Ja, då är den större.
Så då tar vi plus 2x och plus 2x. Så på den här sidan, nu försvinner ju det där. På den här sidan har vi 4x. Vi har plus 1 är lika med 5. Då vill vi inte ha den här med x:en. Så då tar vi minus 1 och minus 1. Vi har 4x är lika med 4. Vi fortsätter här uppe. 4x är lika med 4. Vi vill veta 1x, alltså måste vi dela med 4 och dela med 4. Vi får att x är lika med 1. Det stämmer ju med vårt andra svar när vi ritar fram det. Men det är bara ett svar. Vi vill ju veta hur mycket y är också när de skär varann. Men då är det så att då kan jag använda det här x:et, den här ettan, och sätta in i ändra den eller den och räkna fram y. Ni kommer få samma, men jag sätter in den i den. Det är lättare att slippa minus och så. Om jag bara skriver sätt in. Då sätter vi in den ettan där x:et är på den översta. Y är lika med 2 gånger, inte x utan 1 som jag räknar fram det till, plus 1. 2 gånger 1 är 2, plus 1. Y är lika med 3. Och vi har fått samma svar. X är lika med 1. Y är lika med 3. Och vi har löst det med substitutionsmetoden. Vi har räknat fram det. Vi ska ta två stycken till. En tar vi från boken, 3213b. Och då ser ekvationen, systemet ut så här. 3y minus 4x är lika med 0. Y är lika med 2x minus 2. Och då kan man fråga sig, är det här en rät linje? Den ser ju inte ut så. Jo, det är det. Därför att jag kan ju flytta om saker här så att det blir y lika med. Och kan jag göra det, då är det en rät linje. Ja, men nu ser det ändå inte ut riktigt som det gjorde förut. Och nu ska vi bara räkna, vi ska inte rita fram någonting. Och då är det så att det räcker ju egentligen att y är lika med 2x minus 2. Det där y:et finns ju där också. Så vi utgår från samma sak. Vi ska sätta in. Substitution betyder ju byta ut. Att vi ska byta ut någonting. Det här är ju ett y. Ja, men då stoppar vi in det där y:et står på den andra. Eller den första. Eller, ja. Så det där är värt ett y. Vi stoppar in det på y där uppe. Så nu ska vi räkna på den översta. 3 gånger y. Men nu ska vi inte ha y utan det där. Och då måste vi sätta en parentes. Så nu har vi skrivit det här. 3 y, det är det här. Minus 4x är lika med 0. Vi gångrar in i parentesen. 3 gånger 2, 6x. Minus 3 gånger 2 är 6. Minus 4x är lika med 0. 2x minus 4, nej, 6x minus 4x är 2x. Minus 6 är lika med 0. X ska vara ensamt. Vi tar plus 6. Vi tar plus 6. 2x är lika med. Försvinner de. 0 plus 6 är 6. 2x. Då måste vi dela med 2. Dela med 2. Försvinner. X. 6 delat till 2. Är 3. Vi har fått fram x, men måste ju få fram y också. Och vad var det vi gjorde? Jo, vi tog x lika med 3, har vi räknat fram. Då tar vi trean, stoppar in den på x på någon av dem. Men här tycker jag det är enklast, för här får vi fram y. Om vi stoppar in det där så räknar vi fram vad y blir. Men det spelar ingen roll egentligen. Vi stoppar in trean där. Y är lika med 2 gånger x som var 3 minus 2. Y är lika med 2 gånger 3 är 6 minus 2. Y är lika med 4. Vårat svar. X blev 3. Y blev 4. Så de här två räta linjerna, de skär varandra i
när x är 3 och när y är 4. Vi tar ett exempel till. X plus y är lika med 5. X minus y är lika med 1. Också två räta linjer fast på en annan form. Det vi brukar kolla på det heter k-form. Men jag skulle ju kunna ändra om de här om jag vill. Vi kan ju göra det också. Den här kan vi flytta om. Vi vill att y ska vara ensamt. Ja, men då flyttar vi den dit. Vi tar minus x. Och vi tar minus x. Så hur ser den översta ut då? De där har försvunnit. Det är y. Är lika med. Och x brukar vi ha först. Ja, men då tar vi minus x plus 5. Så kan vi ha. Det var den översta. Den nedersta då. Jag tar den på sidan här. Vi vill att y ska vara ensamt. Men vi har ju minus y. Det är ju inget bra. Då tar vi plus y. Plus y. Försvinner där. X är lika med. Jag kan sätta y framför. Det spelar ingen roll. För ettan är ett plustal. Det ser ut så. Men y ska ju vara ensamt. Vi måste ta minus 1. Minus 1. X minus 1 är lika med y. Ja, nu ser det ut som vi vill. Fast vi vill gärna ha y där. Vi byter plats på dem bara. Så då kan vi skriva den där. Så det här ekvationssystemet är samma som det där. Bara det att jag flyttar om lite saker. Ja, men nu såg det ut precis som förut. Y är lika med. Y är lika med. Och då skulle vi ta till exempel den, spelar ingen roll, men vi tar den och stoppar den där y är på den där. X minus 1 är lika med minus x plus 5. Vi har x på båda sidor, det är inget bra. Vi vill ha x-erna där x är störst. Och det här har vi plus minus. Då vill vi att den ska flytta dit. Vi tar plus x och vi tar plus x. X plus x. 2x minus 1, där har de försvunnit, är lika med 5. Ettan gör vi så med. 2x är lika med 6. Vi delar med 2 och vi delar med 2. X är lika med 3. Vi har fått fram x-koordinaten för vart linjerna skär varann. Och hur skulle vi göra för att få fram y? Ja, stoppa in den trean i på x någonstans. Bara det att jag tycker det är lättare här. För här får vi fram y är lika med någonting, y är lika med någonting. Så jag tycker det är lättare att stoppa där eller där. Och framförallt där kan vi stoppa in. Så hur får vi då? Jag tar den nedersta. Y är lika med x och en trea. Minus 1. Y är lika med 2. Vi har fått vårt svar. Y x var 3. Y är 2. Linjerna skär varann när x är 3 och y är 2.